Välkomna Nordnetalks! Vi ska prata lite orderbok och flöden. Med mig har jag Ekka Lundin, Trader. Driver Community Traders Club. Och är ett ganska välkänt namn i finanstwitter. Flöden och hur man avläser orderbok är lite vad vi ska prata om i det här avsnittet. Vi börjar med att kolla in. Då har vi ju fångat en bild. I... Då ska det ska vara Sherry. Yes. Ett lite mindre bolag. Vad är det vi ser framför oss egentligen här? Ja, men vi ser väl här på den vänstra sidan, där nere vid dig, så ser vi då hur köparna helt enkelt har ställt upp sina köpordrar. Ja. Då ser man ju då intresset på, på vilket pris och hur mycket de är villiga att köpa för. På ett specifikt pris. Då. Så Det gör ju då en analys i att, att på närmsta priset så kan vi ju se att det finns en liten större köpare. Om man jämför med mot säljsidan. Mm. Um, så, så, då är ju intresset högre då kanske att köpa än att sälja. Ja. Um, vilket då, man kan göra analysen att aktien kanske kommer att gå upp. Um. För att någon vill ju köpa, ja. så det borde ju driva kursen. Exakt, ja. vanlig frågan. Exakt, exakt. Ja. Men hur skulle du då... För Det vi ser till vänster är ju eh, clicktrader verktyget i Infront. Och sen så ser vi en vanlig orderbok. Ja. Uh, och då ser vi ju hur många, antal och till vilken prisnivå. Och sen är det ju på säljsidan till höger. Yes, precis. Men hur, hur om du ser den här setupen. Vi ser framförallt här nere är det ju en väldigt stor köpare. Ja. Va, vad säger det? Ja, men det är ju, ja. Då kan man ju använda det som en, en, en backup. Eller Du kan ju ja. spela mot honom. Till exempel att det krävs ju ganska mycket säljare för att ta ut honom. Ja. Um, så att om priset kommer ner till den nivån så kan det ju vara intressant att köpa före honom eh, i hopp om att priset kommer återhämta sig. Då. Just det. Mm. Hur vet man att inte den här kommer plocka bort då, om det börjar falla? Eh, ja, bra fråga. Eh, det lämnar man kanske bevaka. Då. Ja. Eh, hålla koll på, på vad det är som händer i, i aktien. Samtidigt så vi ser att det finns ett gäng säljare, de är en liten bit upp. Ja. Eh, men de är inte lika stora som köparen. Nej. Men det kan ändå börja byggas ganska mycket på 62-nivån. Ja. Är det liksom target price då? Eller? Ja, men precis. Då kan man ju tänka så att liksom, det krävs ju mycket köpare för att gå igenom den, ja. den, den prisnivån. Då. Så då kan man ju placera sin säljorder strax innan det i hopp om att komma ut i tid om man, liksom, innan priset. Så. Ja. Mm. Men hur mycket bevakar du den vanliga orderboken? Eller, det är visuellt mycket tydligare i klicken. Ja, den är ju väldigt bra. Men framförallt ju... jag tycker det är smidigt att ha orderböcker som bevakning. Ja. Där ser du ju vilka det som skjuter order och vilket pris som står på. helt enkelt. Som är det närmsta priset. Då. Mm. Så det är en bra, bra bevakningskälla tycker jag. Men all orderläggning och själva visualiseringen mm. syns ju väldigt tydligt i, i klick -train. Vad är liksom, eh, framgångsfaktorn här? Det vill till med vara snabb om man ska jobba i orderboken. För som sagt, order kan dras tillbaka och den förändrar ju sig hela tiden. Yes. Eh, sådana här stora köpare eller större säljpositioner, hur ofta ligger de kvar? Fungerar de som en bra kloss? Eller är det falsk likviditet? Eh, när det är en ganska lugn handel mm. eh, så är det ju oftast väldigt akta. Men är det väldigt en hög volatilitet, ja. hög omsättning, då ser man ju ordrar som ja, tas bort frekvent. Och, eh, eh, ja, det lär man vara beredd på. Ja. Men det kan vara både uppåt också. Det behöver inte vara bara vara nedåt. Nej. Säljarna kan flytta på sig lika så som köparna kan. Och, och det säger ju sig självt att vill man då gå igenom de prisnivåerna och då behöver man ha ganska mycket muskler för ja, att, att fylla upp de ordrarna. Så, att... så är omsättningen ja. inte speciellt hög i aktien under dagen så då har man ju ett ännu bättre play. att Den där killen på 59 kronor kommer ju inte flytta på sig i första taget. Nej. Nej. Intressant. Men äh, orderboken är ju... Äh, den, den vill till att hålla koll på äh, för att se lite hur flödena ser ut. Vi har också förberett lite hur just flödet kan påverka prisutvecklingen. Vad är det vi ser framför oss här? Vi ser här då nettoköpvolymen av de som har sålt och köpt mest den ja. senaste månaden. Också i Cherry. Och så ser vi också en liten graf då, senaste månaden. Ja. Men här kan vi då se att Avanza har varit stora nettoköpare. Speciellt vid, innan månadsskiftet där vi verkligen fick se en, en rusning i aktien. Ja. Men vi kan se tydligt att de slutade köpa. Medan säljarna fortsatte att sälja. Så dessvärre gick priset ner. Ja. En enkel utbud efterfrågan analys. Ja. och, och efterfrågan-analys. Det är ju liksom bra att fatta den baslogiken. Eh, det var liksom ett kraftigt flöde och där fick vi kursrusningen. Men hur, om du skulle se den här grafen framför dig. Då, vad, vad är analysen generellt sett? Är det privatsparare nu som har fyllt på i, i månadssparande? Eller? Eh, Ja, men Varför det är det väl, inte den playen? Det, det är väl någonting som man eh, har i sin bakhjärna. Avanza och Nordnet ja. är väl småsparare rent generellt. Och, eh, Månadsskifte, det är liksom strax efter löning. Ja, exakt. Eh, hög volym i aktien också, kanske kom någon nyhet. Ja. Eh, men eh, då kan man ju se dem... Vi har som är största säljare. är en stor en institution mm. som säkert har mycket aktier att sälja. Mm. Eh, så då, då går priset ner. Ja. Helt enkelt. Och sen så, nu, nu, nu i det här fallet, då ja, men då kanske att det finns en sparande effekt Eller någonting att, liksom, privatsparare köper. Eh, det måste inte alltid vara så tydligt. Men det blir väldigt väldigt tydligt av just den här utbud efterfrågan-principen. Här var det så väldigt mycket köpare, då drogs priset upp. Och sen när den flatlinade... Ja. ja. Då... Väldigt enkelt och konkret exempel. Ja, verkligen. Ja. Och Är det ofta så du använder mäklarstatistiken? Gör du en sån tolkning av den? Eller är det mer bara att okay, nu sker det och sen så får jag anpassa mig därefter? Försöker du hitta underliggande faktorer? Uh, ja, det är klart att jag vill ju att det här ska stämma överens med vad jag har för åsikt om aktien också. Mm. Uh, till exempel, är jag negativ till Cherry och jag ser att Avanza har slutat köpt. Då ska jag ju kunna ta en negativ position. Till exempel, är jag positiv och jag ser att eh, Kredit här här har slutat sälja. Då kan jag vara en köpare till exempel. Okay. Så jag vill att du också ska eh, stämma överens med min åsikt om aktien. Liksom. Ja. Um, För att ytterligare understödja ditt ja, case. Exakt. Ja. Intressant. Mm. Stort tack Eka. Eh, som alltid mm. är det ju så att alla har sina egna strategier. Eh, men det är otroligt lärorikt att kunna få en inblick i hur andra investerare tänker. Och sen försöka bygga sitt egna case. Mycket handlar ju om logik. Du är en av många spelare på börsen. Och man vill försöka någonstans fatta vad er alla andra tänker. Och försöka se hur det här visualiserar sig i grafen. Ja. Grymt! Stort tack. tack! Och vi säger lycka till i orderboken till er också.